Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det en väldigt laid back video som jag förstår om ni tycker är lite ovanligt min kanal. Idag ska jag göra en så kallad life update där jag ska berätta väldigt mycket saker som har hänt på senaste. Under tiden som jag gör det tänkte jag färga mina ögonbryn och det gör jag med min IQ Brow Eyebrow Tint och Mask Bars Rose Gold Foil Peel Off Mask tänkte jag använda när vi ändå sitter här. Och jag tänker börja med det direkt. Jag tror att de flesta av er har märkt att det har varit något som har varit lite konstigt. Jag kommer börja med att färga mina bryn. Att något har varit lite konstigt. Jag har inte varit så aktiv på sociala medier som jag brukar vara. Jag tänker framförallt på min Facebookgrupp och i kommentarsfältet och sådär. Och det har hänt ganska mycket på senaste. Och jag vet att jag inte har min förlovningsring på mig, men det är ingenting mellan mig och Fredrik. Men oss är det lika bra precis som vanligt. Det är bara det att jag skrubbade av i min brun utan sol när jag duschade nyss. Så jag har inte tagit på den bara. Och det vill jag börja säga liksom, oavsett då. Det är några som har frågat om det har hänt någonting där. Och det har det absolut inte gjort. Det är lika bra mellan mig och Fredrik som det alltid har varit. Den stora förändringen i våra liv är att jag vet inte riktigt när den här videon kommer upp exakt då, men för ungefär en och en halv vecka sedan så fick vi en lägenhet i Göteborg. Och redan från 1 maj, som redan alltså har varit när ni ser den här videon, så är lägenheten vår. Jag har varit och tittat på den vid två tillfällen, vi har fått nycklarna, allting är klart. Fredrik har inte sett den än i inspelande stund, utan i helgen som kommer så kommer Fredrik hem ifrån sjön och då ska han följa med givetvis och titta på lägenheten. Så vi flyttar alltså väldigt väldigt snart ifrån Kalmar och till Göteborg. Och för er som har hängt med mig ett tag på kanalen från förra året och kanske till och med året innan dess, så har ni vetat att jag och Fredrik har, åh vad roliga ser ut, har velat flytta ifrån Kalmar ett ganska bra tag. Och framförallt då till Göteborg. Och varför det blir Göteborg är, det är en stad som jag och Fredrik har egentligen ingen erfarenhet av. Jag kan typ ingenting om Göteborg förutom som turist. Men min pappa bor där, min syster bor där och framförallt mina syskonbarn. Jag har ju Freja som är 5 veckor och jag har ju Moa som är snart 5 år. I höst är hon 5. Och det är få saker som gör mig så lycklig och glad som att jag ska få vara nära dem framöver. Så det känns super super bra. Så flytten till Göteborg är, för några av er kanske det kommer som en chock och några av er not so much. Och jag vet också att några av er har gissat för ni har skrivit och frågat lite. Och jag har också gått ut med detta på, vad ska man säga, mina privata sociala medier, alltså min Facebook och sådär. Till mina vänner och så, så det är liksom inte egentligen något hemligt, men jag har velat göra det lite officiellt här. Så det kommer eventuellt lite flyttvloggar och lite sånt. Nu i, jag ska berätta lite om lägenheten som vi har fått alldeles alldeles strax. Och där har jag också med lite bilder. Men det kommer lite flyttvloggar så, hur mycket och sådär, det får vi se. Jag vet inte. Grejen är att vi vill flytta så fort som möjligt. Eftersom jag för närvarande då inte har något jobb. Och jag har ju då tackat, jag har precis nyligen tackat nej till 2 jobb här i Kalmar. För att vi ska flytta. Och det här skedde så himla fort. Så att just nu har jag ju inga jobb på G i Göteborg. Så är det någon av er som vill hook me up så säg till. Inom skönhet, jag är en jävla driven person kan jag säga. Som är positiv och tillför mycket till en arbetsplats. Så har ni några bra förslag så let me know, men det är inte riktigt det vi ska prata om, utan det är lägenheten. Vi har fått en lägenhet i Mölndal. Det är ju alltså 15 minuter ganska precis till centralen med spårvagn, enkel resa liksom. För er som inte kan Göteborg och sådär då framförallt. Det är väldigt centralt, det är ett förstahandskontrakt. Så lägenheten är vår så. Den är en 2, vi bor nu i en gigantisk 3, så det blir en väldigt konstig omställning för mig och Fredrik. Men det är en 2 på 55 kvadrat om jag inte missminner mig nu så här. Och nu i bild så ser ni kanske lite ett litet klipp som jag filmade när jag var där och såg lägenheten nu då för första gången. Den är helt tom nu som ni ser på bilderna. Det är ett stort vardagsrum, ett stort sovrum, ett ganska stort kök. Det är inget speciellt, lägenheten är liksom, vad ska man säga, det är en hyreslägenhet ju, så att den är liksom, den är använd
Den är lite sliten, men den är väldigt, väldigt fin. Läget är perfekt. Jag kommer tyvärr inte berätta exakt vart vi bor, även om inte jag kommer säkert inte kunna hålla det hemligt när vi flyttvloggar, så berättar jag inte direkt på rak arm så där ni vet vart den är någonstans. Nu har jag satt på masken och det förresten, jag ska snart ta bort ögonbrynsfärgen. Men det är en väldigt, väldigt fin lägenhet, jag är väldigt tacksam, det är förråd, vi har parkeringsplats. Det är grönområde så att det är lätt med våran hund. Allting är så himla bra med det. Så det har varit den stora grejen, och jag har ju en ångestproblematik för förändringar. Jag har inget problem med förändringar, det här är en förändring som vi har velat vara med om väldigt, väldigt länge. Men ångesten av att behöva plocka ner våran, vad kan våran lägenhet vara, 85 kvadrat kanske, jag har ingen aning, gigantiskt fullproppad med grejer, och få plats i det 55 kvadrat, och inte bara att vi ska få plats utan vi ska flytta till andra sidan Sverige. Det är 45 eller någonting ish mil bort, det är långt bort, det är väldigt läskigt. Det har varit väldigt ångestdrabbad, jag har varit väldigt förlamad liksom, väldigt glad men väldigt förlamad. Sedan var det så att jag skulle ha varit i Paris i helgen som var, men på grund av SAS-strejk så blev det inte av. Stora delar, absolut inte alla, utav gruppen kom iväg ändå. Det var framförallt de som var lokaliserade i Stockholm. Väldigt tacksam över inbjudan från Daisy Beauty. Jag hoppas att jag kan få följa med en annan gång, men det blev ju inte någon Paris då. Och det har liksom, det har också liksom smält till lite på glädjen över lägenheten och så, att jag har varit väldigt deppig att det blev som det blev med Paris. Så tyvärr blev det då ingen Paris med Daisy Beauty, men jag älskar Daisy Beauty. Det jag såg mest fram emot var att träffa Kiki och dem, och det får jag ju åka upp till Stockholm och göra snart istället. Så där är lite hur det såg ut med Paris. Jag vet att det är några som har frågat varför inte kom upp några bilder och varför inte jag åkt och så. Jag skrev på min Instagram, men det är inte alltid lätt att uppdatera alla eftersom ni alla inte följer med på alla sociala medier liksom. Utöver det då, vad händer annars? Ni har frågat mig väldigt mycket om jag håller på att fasa ut YouTube, om det är någonting jag ska sluta med. Och jag ska vara ärlig, jag älskar smink, jag älskar att prata med er, jag älskar att ha den här dialogen med er. Men jag har varit inte sugen kanske på att sluta, men fasa ut det på något sätt, för att jag känner inte att... Så himla svårt att förklara vad jag känner, för att saker har inte känts bra. Känns inte som att ni gillar videorna jag gör. Känns inte som att det är några som vill prenumerera. Och så. Och jag vet att det är någonstans, du vet, så här, att man bara tittar på likes och följare och sådär. Men det är mycket så, man blir väldigt uppslukad, och jag har försökt att släppa det, men det har varit så svårt. Så ja, jag har varit lite trött på kanalen de sista veckorna, men jag känner nu också att det kan bli en riktig ny tändning för mig när vi flyttar till Göteborg. Jag tror att det kommer påverka jättemycket. Jag måste börja ta bort det här bara på mina ögon. Jag blev lite distraherad, sorry. Nej men alltså så, jag har behövt en liten nytändning och det känns bra. Sen är det också så att jag är inte en person som tycker om att gå hemma. Och som ni vet så har jag varit arbetslös sedan jag sa upp mig från Bodyshop i slutet av januari. Och nu ser jag ju då en liten gnista på det, att jag snart ska kunna jobba igen. Skillnaden också i Göteborg är ju väldigt, väldigt, om ni undrar vad jag gör nu så tar jag bort det här med makeup remover förresten. Och sen ska jag gå och tvätta ansiktet sen ändå, så att då försvinner de sista resterna. Nej men, den stora skillnaden med Göteborg är också att jag kan frilansa på ett helt annat sätt än vad jag har kunnat göra i Kalmar. Vilket känns jättekul. Så det är klart att jag vill försöka fokusera på mitt frilansande som makeupartist. Men jag tror i slutändan ändå att det kommer bli, jag hoppas att jag ska få ett jobb snart på Åhléns eller Kicks eller en annan bodyshop kanske. Eller så, för att jag saknar att ha en arbetsplats, kollegor, ett ställe att gå till jämt. Så jag hoppas verkligen att jag snart har ett jobb, och då tror jag att jag kommer också ha en nytändning liksom. Så det tror jag. Så det är de här viktigaste sakerna då som jag ville prata om idag, givetvis. Sedan också vill jag informera då att jag vet att det kanske blir lite sporadiskt nu. Jag ska försöka få upp mina 3 videor i veckan. Det har jag gjort hela tiden. Jag ska försöka få upp mina 3 videor i veckan. Men jag kan inte lova att det är måndag, onsdag, fredag just nu. Men de kommer videor. Jag har inte tröttnat på YouTube. Jag tycker det är lika roligt fortfarande att hänga med er och allting. Det har bara varit lite mycket ett tag. Så jag hoppas att ni förstår det.
Och jag har inte sett mycket mer att tillföra egentligen till life-updaten, utan det stora är att vi numera kommer att bo i Göteborg. Och jag och Fredrik och Woven givetvis kommer att få ett helt annat sätt att leva och ett helt nytt liv där borta. Vilket känns väldigt läskigt och väldigt kul, men det är väldigt långt bort och det kommer påverka våra liv väldigt mycket. Och jag hoppas att det inte bara är jag, utan, eller jag tror inte att det bara är jag, utan både Fredrik och hunden är väldigt taggade på det. Så jag hoppas att ni tyckte det var okej att vi gjorde lite life update idag. Det kommer massa roliga videor framöver. Glöm inte bort att prenumerera innan du går om du inte vet vem jag är. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hejdå!